Idag tränar vi intervaller. Det är mycket snö. Typ 8-10 cm någonting. Riktigt fint puder. Så för hundarna så är det svalt och skönt. Så vi passar på att träna lite fart när det är mjukt och kör intervallträning. Vi har kört 2,5 mil ganska exakt just nu. Får vi se. Pilar jobbar på fint skulle jag säga. Det har varit galopp hittills. Väldigt nöjd. Och Gunnar går ju som en klocka som vanligt. Men Pila har utvecklats mer och mer. Hon har haft lite svårt att spara på krafterna så. Men ser ni vilka muskler hon har fått? Alltså hela hennes bog har liksom blivit som en riktig broiler. Nej, så nu har hon börjat lära sig att spara lite på krafterna så hon ska orka springa lite längre. Och Diva och Tvilling, är ni varma? Är du glad, Tvilling? Ni är så fina. Jag får vila lite grann nu så. Ska vi sätta igång igen sen. Ni är duktiga tjejer. De är ganska lugna nu. De är på gott humör. Vila lite grann. Jag tänkte att jag skulle kolla på Melodifestivalen ikväll och ta det lugnt. Men klockan är 11:30 nu så det blev en lördagkväll ute. På det sättet som jag brukar spendera lördagkvällar ute. Så, men vi ska inte vara uppe allt för sent. Vi bör vara hemma om en halvtimme och sånt där. Så.